Tjena på er! Ny leverans av Funke igen. Inköp nummer 2. Häng med så kollar vi! Jag tänker börja den här unboxing-videon av inköp nummer 2 till den här line-upen med ny småfyrverkerier ifrån Funke. Det här kan vara, utan att testat det, jag kanske jinxar det bästa småfyrverkeriet som finns i Sverige idag. Tror ni på mig? Jag tror på mig. Och jag längtar efter att testa det här. Förhoppningsvis hinner jag testa det i helgen som kommer. Plus massa annat också förstås. Vi måste i alla fall gå igenom och titta vad det är för någonting. Dragon Eggs kulor, gröna kulor eller vad de nu heter. Men det här är Funkes nya modell av dessa. De är lite större än andra Dragon Eggs jag har sett. Men jag har sett på filmen, på Funkes hemsida, så gör de här inte mig besviken. Det ska bli riktigt kul att prova dessa. Efter meteoriterna, pyrovufen, så kollar vi på bålgetingarna. Som är den minsta i line-upen av Funkes små bin. Alltså sådana som flyger iväg. Och de här slänger mig tillbaka till 80- och 90-talet direkt. När det faktiskt var bra kvalitet på de här små. Och när man var liten grabb och kunde smälla de här. Är du kelgos är du? Det här är den minsta i line-upen. Nattfjärilarna är den. Sorry, jag blev störd av en kelsjuk labrador. Nattfjärilarna är den näst minsta i line-upen. Vårfjärilarna därefter. Solfågelmellan som jag har provat förut. De ligger på laget. Och kondorerna som är de största. Och varken kondorerna eller solfågelmellan har gjort mig besvikna. Tvärtom har de haft så bra kvalitet. Så att jag har höga förhoppningar på de här. Jag lovar er. Vad mer har Funke hittat på då? Jo, de har på nytt fött solrosen. Eller vad kallades de när man var liten? De här som blev små blommor som for omkring på backen. De har 2 stycken, alltså jag förstår inte, ni är inte kloka Funke. De har 2 stycken nya modeller, gnistrande humlor. Alltså hur söta är de inte? Det är så jädra bra gjort. Och turbohumlor. Ja, provas förstås. Ingen tvekan om det. Något annat som är kul är en Funke-tappning på smatterband. Känner jag Funke rätt, om de gör ett smatterband så gör de ett riktigt smatterband. De kommer också med en uppdaterad version av tornadovirveln. Man ställer den på backen, tänder på den, så snurrar den på den där lilla kulan och tjuter och sticker rakt upp i luften. De här var riktigt bra. Jag provade dem för ett par år sedan. De kan inte vara sämre va? Något också som jag ser fram emot att prova. Det är deras egna version av romerska ljus. Det här är ju en ny tappning av de klassiska ljusen som hade. Alltså hörru du, det är 20 skott per tub. Med färgglada kometer. Mycket nice. De här romerska ljus. Mixen, de kom för ett par år sedan. Jag har provat dem en gång tidigare. Men när jag skulle filma det så gjorde jag bort mig helt fullständigt. Så att det ska bli kul att prova de här igen. De här är gjorda på det klassiska sättet med en fördröjningsfontän emellan. Så att du har ett guldregn, en guldfontän mellan varje skott. Det ska bli kul att prova de här igen. Försöka få dem på film bättre än vad jag gjorde sist. För det blev så dåligt att jag inte ens la upp det. Och sist men inte minst. I deras line-up. För nyheter på småpyrofronten i år så har vi silverregn. Och trot eller ej. Det här är klass F1. Det betyder att man kan vara 12 år för att köpa den här. Och jag har sett filmer på den. Man håller den i handen den här och det ger ett
väldigt bra silverregn. Så det ska också provas förstås. Jag tror att jag snackar nog om dessa, men jag vill bara sammanfatta att jag ser så fram emot det här och det är jätteroligt att Funke, hör du igen, att Funke gör det här. För att jag tycker personligen marknaden har svämmat över av airbombs. Och airbombs smäller ju och stör fasen en halv kommun med varje skott. Och allt det här som är här, det gör att du kan ha en fantastiskt mysig kväll och eftermiddag ute utan att störa hela grannskapet. Nog snackat om småpyro, vi ska titta på tårtor. För vad döljer så här? Vi tar dem här först. Vi ska testa Volta Multifärg. Det är ett komettårta. Tyst tårta, eller tyst-ish ska man säga då. Ifrån Argento. Vi ska prova Flora. 30 mm, 25 skott, halvkilokut, 41 sekunder. Också roligt att testa. Sen, det som jag har sett fram emot mest att få testa. Funke Gold Bomber. Nyhet för i år. Det här är en compound. Titta på det här. 1,8 kilo krut. 24 mm. 144 skott. Som brakar iväg på 51 sekunder. Guldeffekter med antingen komet eller skrikande spinnande svansar. Avfyrade i snabba salver och en avslutning med kraftiga saluter. Jag har 2. Förstår ni? Jag har 2. Den här ska jag prova så fort jag kan. Filma och lägga ut åt er så får ni kika på denna härliga skapelse. Och den här kommer att peta bort glimmer som jag först köpte som final i mitt fyrverkeri på nyårsafton. Så det här blir min final istället, så får vi fundera på vad jag ska göra av glimmern istället. Har ni nu kommit så här långt i min film, så ta er en funderare. Är ni subscribed på min kanal? Är ni inte det? Gör det! För jag såg i statistiken att 89% av er som tjuvkikar på mina filmer inte prenumererar. Så det vore grymt kul om ni gjorde det. Klicka på knappen så kan vi fortsätta hitta på cool content. Ha det bäst hörni. Nu ska jag lukta på de här. Snart är det nyår. Hej då på er!